Nu. Ja, men. Då kör vi brudar, det ser bra ut. Nu får ni göra lite mer, ni får göra om de här som ni redan har gjort. Så här kan vi stå. Ska vi köra den här? Det här är militär. Ja, ska vi köra en sån? Nej. Nej. Vilka är bäst? Ovan! Ovan! Okej, vattenpaus. Vi har vattenpaus nu. Ja, det ligger kvar i Alex bil. Och så bara kommer en prolin. Jag kommer inte på någon annan. Fan, du kan ju säga Cristiano Ronaldo. Det är för långt. Jag gillar det. Nu får vi veta. Hanna kommer ihåg John Naus. Det ser inte så roligt. Hallå! Hanna, kom nu. Valla. Vem var det som stod där? Ring då! Hanna. Hanna, det är snögubbar. Du ska spela om snön. Hanna. Ser ni? Aj! Aj, det är huvudet! Snöbollar. Kolla. Ser ni? Alla får hamna.